Så. Ja, då är det väl detta femte gången då som Malin sitter på honom. Två gånger har jag varit med Sirius. Fryser du inte om händerna? Ja, oh, jag är gammal och har dålig cirkulation. Jag fryser som ett as. Ja, det är det jag inte gör. Du kanske ska byta. Ja, det tycker jag inte. Duktigt. Har du bajs? Ja. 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 Kom igen. Ja. Ja. Alltså, ja, nej. Jag galopperar ju jag med, vet du. Jag galopperar jag med så filmen blir inte så bra. Ja, det vet jag inte. Ja, du red lite fel galopp de andra. I andra varvet så kom du i fel galopp ett par gånger. Du kom i fel galopp i det andra varvet ett par gånger. Ja, okej. Ja. Ja.
Ja, det är rätt. Så. Vad sa du?